kan ni ställa er liksom, kan ni ställa lite... Bra, ta den där micken. Du jobbar på radio, prata nära micken, måste jag säga till dig. Dra den. Jag fuck upp den låten. Nu kör vi den igen. Nej, det blir fel igen. Tre unga män i en sack och säck. Pontus i den blå jackan, den stora blå. Har du sett hur mycket kärlek du har fått? Kolla. Ja, det är helt enormt. Jag skänker 100 kronor per skottkärra. 100 kronor till musikhjälpen. Oj, wow. Har fått in över 100 000? Ja. Aron kommer att köra, han kör över kanten ner i vaken. Och Gudrun är svart. Det är alla ni som engagerar er. Jag älskar er. Men det har jag ju tjatat om hela veckan. Årets tema i Musikhjälpen är barn är inte till salu. Att barn ska må bra, det är program nummer ett. I told them it's possible, you can beat this. Är ni med på torget? Problemet med kolkitet. Alltså så här, du vet, alla som är med i Harry Potter, typ Daniel Radcliffe och de här, går som ett papper där det står så här. Kom, ni ska komma dit där då. Då här ska ni ha med er. Det är att du har fört anteckningar på baksidan av det. Så slängde du det. Alltså det här, det kan vara tusentals kronor. Jag såg det. Åh, blindspår, du skämtar. Ja, nej. Men det är ju flytande, det skulle jag ju teoretiskt kunna få i min den här termosan. Kalle. Åh. Det är så jävla knäckande att se dig så här. I'm not the boy I used to be. Vi ska åka till Filippinerna i 5 veckor. Och vi ska observera en organisation som jobbar med bland annat då utsatta barn som är utsatta för trafficking och sådär. Jag vet att det här händer och jag och mina kollegor ser de här övergreppen i vår hotline. Men när jag fick in det perspektivet så liksom, ja, det blev en ny dimension för mig. Det är så fruktansvärt tungt att det bara knyts i halsen på en. De här orden som du säger, det är så ofattbart. Jag ser det på er att det väcker mycket, men det gör det för mig också. Men som vi sa igår, liksom samla kraften och låt oss göra någonting riktigt, riktigt grymt av det här. Vänd den här fruktansvärda ilskan och sorgen till någonting bra. Ja. Vi tittar ut på torget och ser barn och det är liksom på riktigt det här. Så sjukt hemskt. Och jag blir så förbannad och ledsen. Och jag antar att ni som lyssnar också blir det. Och jag känner mig som lite låser. Jag vet inte vad jag ska göra av de här, alla de här känslorna. Jag kan inte förklara det bättre, men åska som människor utsätter barn. Det är liksom de här brotten. Vi bara gravar. Och barnen blir bara yngre. Den här efterfrågan ska inte ens finnas. Det ska inte vara så lätt för folk att komma undan. Och efter att ha sett allt det här så känner jag hopp. Jag känner den här kärleken. Det är så allt i hjärtan. Förstår ni att vi har gjort det här tillsammans? Förstår ni att vi har räddat barn ur sexhandeln tillsammans? Vi ska vara så jävla stolta över er själva. För det är jag. Tack för måten av mitt hjärta, det är det finaste jag någonsin fått uppleva. Tack, tack, tack. Som ni önskat, alla initiativ som ni har startat. Och jag tänker att vi gör så här, att låt oss ta reda på hur det gick i år. Hanna, varsågod. $586,000
som är ett rekord. Det är nästa dubbel. Molly, hur känns det? Nej, men det är helt obeskrivligt. Ah, jag har nog aldrig varit så här glad, tror jag. Nej. Gud, vad många. Känns så mäktigt. Förstår ni vilken makt vi har tillsammans? Mm. Förstår ni? Farah? Ja. Hur känns det? Kom igen. Det känns jättebra. Han och Aron gjorde ett mycket bättre jobb än mig och Oskar Sia. Det är jättebra. Jag var jättenöjd och jätteglad. Kalle, 586 000. Ja. Alltså, en halv miljon. Över en halv miljon. Ja, det är väldigt, väldigt många. För er som inte vet det, så är det jättemånga. Jag ska vara helt ärlig, jag drar bara ut på det här just nu. Ja. För det finns en slutsumma också. Gör det? Ja, det gör det. Förra året så landade vi vid 49 miljoner när vi kom ut ur buren. Det var ett jävligt fint gäng som gjorde det. Ni är också bra. Men jag tänker så här, 586 000 engagemang, ska vi ta reda på hur mycket pengar det blev? Ja! Rebecka, kör! Slutsumman på Musikhjälpen 2017 är 74 miljoner 410 000 363 kronor! 74 miljoner kronor! Så mycket pengar! Det är alltså 25 miljoner kronor mer än vad det var förra året. Okej. Låt oss vara ärliga nu. Jag vet att ni har gissat. Jag vet att ni har spekulerat. Vad trodde ni? Vad var det jag sa? 55 sa jag. Ja, Molly. Ja, men jag trodde nog också någonstans där. Ja, Kalle. Nej, jag visste det faktiskt inte. Är det här också mycket pengar? Det här är supermycket pengar. Det är mycket mer än förra året när du var programledare.